Vi pratade ju för ett tag sedan om hur jag brukar göra ibland när jag springer olika lopp. När jag börjar bli trött så försöker jag dela upp loppet i olika delar som ett bråk. Och då tänker jag kanske om jag springer till exempel 21 kilometer och så är det 7 kilometer kvar. Då tänker jag så här, aha, det är en tredjedel kvar bara. Och så kanske jag kan peppa mig och orka lite till. Så därför gillar jag ju lopp som man kan dela upp i olika delar på ett bra sätt. Lopp som jag inte tycker om att springa pratade vi om också. Och det skulle kunna vara till exempel ett lopp som är 23 kilometer. För 23 kan jag inte hitta något tal att dela med. Så att det blir sådär enkelt som med 21. Andra sträckor som vi pratade om var kanske 13 kilometer. Det är inte heller något lopp som lätt går att dela upp efter hand medan man springer på det sättet. Men 21 är bra. 10 var bra, sa vi också till exempel. Det är inte bara när man springer lopp man kan ha nytta av att tänka på det här sättet. Man kan ha nytta av det till exempel när man bakar. Ni ska få se lite här i bakgrunden hur det ser ut när jag bakar kanelbullar. Och då har jag räknat ut innan att jag vill göra 24 stycken. 24 är ett bra tal tycker jag när man ska baka. För det går att dela på lite olika sätt. Det går att dela med till exempel 3, med 8, med 4, med 6, med 2. Så det gör att det blir lite enklare när man bakar. Om ni tittar här när jag delar upp degen för att få 24 bitar så delar jag upp först upp i 3 lika stora delar. Och sen så delar jag upp varje del i 8 lika stora delar. Det blir lite enklare när man ska dela upp det då. Så att man får jämnstora bitar. När jag ska lägga det på plåten sen kan jag inte tänka att jag har 3 gånger 8 till exempel. Det passar inte bra. För då det skulle bli för avlångt. Så avlång är inte plåten. Men det passar bra att lägga dem i rader, i 4 rader med 6 i varje. För 4 gånger 6 är också 24. Då får jag jämna fina rader och bullarna riskerar inte att hamna för tätt på något ställe och jäsa ihop. Så jag har jämnstora bullar på bra, lagom bra avstånd. Så här har jag lite nytta av min matte. Jag kan tänka ut smart hur jag ska göra. Det är klart att det går både att springa lopp och baka kanelbullar utan att tänka på det här sättet. Men faktiskt så underlättar det lite grann. Så det här är två exempel på när jag har nytta av det som vi kallar för primtal. Primtal, det är ett tal som inte går att dela med något annat än sig själv och ett. Om vi går tillbaka till talet 23 till exempel. Det går ju att dela 23 med 23. Då blir svaret 1 och vi kan dela 23 med 1 så blir svaret 23. Men vi kan inte hitta något annat tal att dela med det. I alla fall inget heltal och få ett heltal i svaret. Och de talen kallas för primtal. 23 och 13 är exempel på sådana. Jag vill att ni ska fundera lite mer på olika primtal genom att gå in på Filmkollen och svara på de frågor som är där. Sen kommer vi som vanligt jobba vidare med det här på lektionen på fredag.